Är det där en glassfläck? Ja. Ja, han har fått smaka lite glass. Han tyckte det var jättegott. Glass till en sån liten, det är ju inte bra någonstans. Fast han fick smaka lite och han tyckte det var jättegott. Det är ändå ditt ansvar, det är ditt barn. Ja, precis. Det är mitt ansvar. Då väljer jag vad han ska äta och jag vill inte äta. Jag tycker du verkar vara en väldigt dålig mamma. Du känner inte ens mig. Idiot.